Det är väldigt tjat liksom om vem är Emma, var är Emma, var är Emma, liksom Emma och så va. För hon hjälper ju mig en hel del va. Så hon brukar följa med mig när jag är ute och rider och så va. Så jag blir rädd och någon kan hålla i honom va. Så nu tänkte jag, hon är här borta, så ska jag filma henne nu. Emma! Emma kom fram då! Emma! Nu gömmer sig. Emma! Jag tror jag vet vad hon hittar. Emma! Vad tog hon vägen, Nicke? Emma! Nej! Hon sprang och gömde sig. Jag visar en annan gång. Vad sjutton tog hon vägen?